Ja, det är ett fantastiskt evenemang. Och som ni förstår är vi helt ovana vid det, och det är med stor glädje vi har arrangerat det. Vi får ta emot AIK på Trädkvistavallen. Så boende, våra barn och ungdomar i föreningen, spelarna, det är glädje så att man känner det i luften. Nu ser man vad en ideell förening handlar om. Du ser, jag blir tjock i halsen när jag pratar om det. Sålda förköpsbiljetter, så var det redan publikrekord. Vårt gamla låg på 700. Det var derby mellan EKU IK och SK IK 2009. Förköpsbiljetter såldes 2000 redan i eftermiddags. Så att jag vågar inte ens gissa. Jag hoppas självklart att EKU IK vinner. Våra spelare är värda det. Vad jag tror jag låter vara osagt. Nej! Jag är AIK, det är klart! AIK är bäst! AIK vinner 24. Det är självklart att AIK vinner matchen, men det är ju väldigt stort för Ekerö, bygden här. Och är det kul när man får storfrämmande. Jag minns ju själv när jag var liten grabb och var bollkalle och Hammarby var här i Svenska Cupen. Det minns man än idag, så att är det en folkfest, men AIK vinner. Spelar ni fotboll själva? Ja! Är det kul att spela fotboll? Ja! Men det är roligare att gå så här, eller? Nej! Kan ni bara säga ja och nej? Nej! AIK! Vi förväntar oss en trevlig fotbollskväll här och en kul match hoppas vi. Och vi hoppas naturligtvis på en skräll då. Han fick autograf. Jag fick autograf. Vem fick du autograf av? Bangura och Goitom. Det är jättespännande. Vad ska ni göra för någonting då? Vi ska gå ut med AIK och IK. Vet ni vem ni ska få hålla i handen då? Nej, men jag vet bara att jag ska få hålla i AIK. De vita i IK. Okej, vilket lag håller ni på då? Jag vet inte, jag är på AIK. Båda. AIK. AIK! AIK! Är det roligt att gå på fotboll? Ja, det är jättekul! Vem är den bästa spelaren? Jag vet inte. Bang, bang, gura! Bang, bang, gura! Är det Bangura? Ja, kanske det. Ja. Går ni ofta på fotboll? Ja, jätteofta. Det är det jag gillar jättemycket. Ja, det är det jag typ gör hela tiden.